Hej! Mitt namn är Kristina Alexandersson och jag är projektledare för .se webbstjärnan. Idag ska jag ge en kort introduktion i Creative Commons och hur det fungerar och hur man faktiskt kan använda material som andra har skapat som skyddas utav upphovsrätten. Creative Commons, ja, vi har ju en annan film som handlar om upphovsrätten och ifall man skulle förenkla den väldigt, väldigt mycket, för man måste ändå ha någon sorts förståelse om upphovsrätten för att förstå Creative Commons, så bygger upphovsrätten på att skaparen får ensam rätt. Den får ensam rätt till sitt verk. Och den här ensamrätten, den gör att om man vill använda verk som skapas idag så måste man be om lov. Man måste kontakta upphovsmannen och säga, åh, får jag använda din musik eller får jag använda din film eller får jag använda din bild? Det där är inte alltid så himla enkelt i en digital vardag. Och när man jobbar med skolarbete så är det ju mycket så att eleverna ska använda material för att inspireras och skapa eget. Det är ju det vi jobbar med i skolan. Så i en digital vardag så möts vi av massor med verk, med massor av fantastiska bilder, fantastisk musik som vi skulle vilja använda. Det är inte alltid så lätt att få tag i upphovsmannen, det är inte alltid så lätt att fråga om lov. Det kan skapa en del komplikationer. Och då är ju Creative Commons ett alternativ. Det är ungefär som att jag hittade den här fantastiska bilden av Lars Lundqvist på hans dotter Tanja. Och när jag såg den så kände jag så här, åh, vilken bild. En sån bild vill jag också ta. Det är bara det att jag fotograferar väldigt sällan vackra unga kvinnor. Jag fotograferar ju leksaker. Så för mig var det så här, och jag får använda den. Jag får använda den för att inspireras. Och den är dessutom under Creative Commons. Så jag gjorde ju en egen version med hjälp av min stormtrooper som jag satte i vardagsrumsfönstret. Och han blev så här vacker. Ungefär så är det. Och då får jag ju också samtidigt visa vad jag inspirerades av. Jag kan alltså visa för dig precis den här bilden var jag använde och så här blev resultatet. Och lite så jobbar man ju i skolan. Man har ett utgångsmaterial som man sen vill använda och bearbeta eller vill att eleverna ska inspireras av. Creative Commons, ja, vad är det för någonting? Det är ett licenssystem som skapades 2001. Det bygger egentligen på en amerikansk jurisdiktion och det var amerikanska jurister som skapade det här licenssystemet, för de såg att det skapades massor med material på nätet. Människor var enorma kreatörer och de flesta av dem levde inte på det, utan de skapade för att de ville dela och sprida sin information. Men upphovsrätten begränsade möjligheten för mig att få sprida mitt material. Och då skapar man ett kryphål förbi upphovsrätten. Om upphovsrätten bygger på att jag har en ensamrätt, jag måste fråga om lov, så bygger Creative Commons på motsatsen. Allt är tillåtet så länge du följer de villkor som jag lägger på mitt verk. Och det betyder att jag får, som i det här fallet, till exempel använda Björns bild alldeles fritt. Den heter Eftermiddagsfika med klonerna 15 och är tagen av Björn Falkevik. Men ni får, eller alla får, också använda min bild som ligger under Creative Commons. Sprida, kopiera, mångfaldiga den fritt på nätet. Och vi vill det. Inte för att jag tror att jag ska tjäna massa med pengar på mina klonbilder. Eller för att Björn tror att alla kommer vilja köpa hans bilder. Utan därför att han vill få möjligheten att ni ska få ta del av det han skapar. Det vi gör. Precis som den här filmen sen kommer ligga under Creative Commons. Ni får klippa ner den, ni får göra om den. Ni får rappa ihop en egen version om Creative Commons. Och det är fritt att göra det. Så länge ni följer de villkor som vi har satt i förhållande till den här filmen, så delar vi med oss av den. Ja, vi får alltså fritt sprida, kopiera och använda andras verk. Och det får jag göra lagligt med Creative Commons. Och jag behöver inte fråga Björn i förväg, ni behöver inte fråga mig i förväg, så länge ni följer villkoren. Och Creative Commons bygger på 4 stycken villkor. Väldigt, väldigt enkelt. Och då har man gjort det så enkelt så att man har gjort symboler för oss. Det finns 4 symboler. Den första symbolen, den ser ut så här. Och det är ju en gubbe, och den förkortas ofta på engelska med by. Det betyder att jag måste erkänna upphovsmannen. Jag måste tala om vem det är som har skapat verket. Det villkoret kan jag aldrig förhandla bort. Den ligger med den ideella rätten i upphovsrätten. Det vill säga, den delen måste jag tala om. Vem är det som har tagit bilden? Vem är det som har skapat musiken? Vem är det som har gjort filmen? Sen kan jag lägga på villkor som icke-kommersiell. Och ifall jag gör det så får inte verket användas i kommersiella sammanhang för att man ska skapa reklamfilm eller tjäna pengar på verket.
Sen finns villkoret dela lika, har vi översatt det till svenska. Jag skulle säga på samma villkor. Det betyder att jag tillåter dig att bearbeta mitt verk. Men om du bearbetar det och skapar ett nytt verk med utgångspunkt i mitt, så måste du sprida och vill sprida det på nätet eller i andra medier, så måste du dela på samma villkor som du fick ta del av mitt verk. Det vill säga, jag ger dig rätten att bearbeta mitt verk, använda det, göra nytt av det, men du måste fortsätta att sprida verket under Creative Commons. Under samma licens faktiskt. Och sen finns det ett fjärde villkor som ser ut som två likamedstecken. Och det där vet ju ni från matematiken, att det som finns på högersidan måste vara likadant som på vänstersidan. Och det betyder att man får inte bearbeta verket. Det vill säga att det ska spridas precis så som jag skapade det. De här fyra villkoren skapar sedan 6 stycken olika licenser. Och de licenserna har man symboler till. Därför att alla, oavsett vilket språk, vilken del av världen man kommer ifrån, ska kunna förstå vilka licenser, hur man får sprida mitt verk. Och de här licenserna, de kan jag enkelt gå igenom då. Det är, första licensen här uppe, det är erkännande. Det är den här figuren med den runda cirkeln och mannen. Då måste jag tala om vem det är som har gjort verket. Sen får jag bearbeta det, jag får göra nytt. Jag får till och med bearbeta det och sprida det på ett annat sätt än jag fick ta del av det. Jag behöver alltså inte sprida under Creative Commons. Den andra delen, den som ligger under där, det är erkännande på samma villkor eller dela lika. Det betyder att jag får bearbeta verket, men om jag bearbetar det så måste jag sprida det på samma villkor. Jag får använda det i kommersiella sammanhang. Alltså jag får använda det för att göra reklamkampanjer. Men villkoret är, gör jag ett nytt verk så måste det spridas på samma villkor som jag fick ta del av. Så nästa generations användare också får ta del av det under Creative Commons. Och den tredje licensen på vänster sida, det är erkännande, inga bearbetningar. Och det betyder att jag får använda verket, jag får sprida det, jag får kopiera det, jag får till och med använda det i kommersiella sammanhang, men jag får inte bearbeta det. Jag får alltså inte ändra verket. Det måste se ut som det gjorde från början. Det måste låta, musikstycket måste ha samma form och så vidare. Och sen på höger sida så har vi alla licenserna, men då med villkoret icke-kommersiell. Det betyder att jag alltså inte får använda de här verken i kommersiella sammanhang. För att tjäna pengar eller för att göra reklamkampanjer eller så. I skolan så är det så att all undervisning räknas som icke-kommersiell. Och det gör att som lärare eller som elev får du använda egentligen allt material som sprids på nätet eller i andra kanaler under Creative Commons och fritt använda det för din undervisning. Så länge det inte handlar om att ni ska göra marknadsföringskampanjer, för då är det helt plötsligt kommersiellt och då måste man använda verk som inte har villkoret icke-kommersiell. Ja, vad innebär Creative Commons då egentligen? Ja, en sak som är viktig att komma ihåg det är att jag som skapar utav ett verk fortfarande har kvar min upphovsrätt. Jag säger du får använda mitt verk under vissa villkor. Och de villkoren följer med verket. Och de villkoren följer med verket lika länge som upphovsrätten hade följt med verket. Men jag har kvar min upphovsrätt. Och det betyder att om du inte följer de villkor som jag har lagt på mitt verk, ja, då har jag rätt att säga, ja, men du får inte använda mitt verk. Eller jag kan gå till domstol och säga, det här är inte okej. Och så får domstolen pröva vem som har rätt. Men det är jag som har ensamrätten fortfarande att bestämma ifall du följer villkoren eller inte, kan man säga. Hur gör man när man vill använda verk som ligger under Creative Commons? Det brukar vara en jättevanlig fråga som vi möter. Både på webbstjärnan och även jag som skolombudsman för Creative Commons. Hur gör man då? Vad är det för något? Dels vad hittar man material? Det kommer att finnas under den här filmen. Kommer att finnas resurslänkar, material för hur man hittar material. Men hur gör man för att erkänna en upphovsman? Ja, enligt licenstexten, för den kommer nämligen i tre former. Den kommer dels för maskiner, metatext. Det kommer i en enkel, lätt lästext. Så vem som helst ska kunna förstå den här licensen. Och sen kommer det en text som är skriven för juristerna och för lagstiftaren, så den ska hålla i domstol. Ja, och i den här licenstexten så finns det krav på vad jag måste göra för att kunna använda ett verk. Och i det här fallet har jag valt en bild som jag själv har tagit. Och det jag måste tala om är tala om titeln. Vad heter verket? I det här fallet heter den Do Something, It's Heavy.
Och sen så ifall det är möjligt så ska jag helst länka tillbaka till där jag hittade verket. Det behöver inte vara originalplatsen när den ursprungligen publicerades, utan det kan ju vara någon annan som har delat det här verket och som har angett det. Och då länkar du tillbaka till det. Sen måste du tala om vem det är som har tagit bilden eller vem det är som är upphovsman till verket. I det här fallet är det jag, och jag har valt att förklara det med min egen alias på Flickr. Jag heter Kalle Alexandersson på Flickr. Man skulle också kunna skriva Kristina Alexandersson, det går bra vilket som. Det är ju inte alltid man kan hitta det fullständiga namnet, och då fungerar alias lika bra. Och så länkar man till den personens profil. Och så sist men inte minst viktigt är att man talar om vilken licens som det här verket ligger under. Och då har jag valt att skriva CC, det betyder Creative Commons. Och sen har jag valt de engelska förkortningarna, BY, NC och SA. Och anledningen är för att det ska kunna förstås av alla. Och det här är ganska vedertaget att vi använder de engelska förkortningarna. Men man kan använda svenska förkortningar också. Eller skriva ut hela, vad heter det, licenstexten. Alltså erkännande, icke-kommersiell, på samma villkor. Eller share alike, dela lika heter det. Och så länkar man till licensen. Anledningen till att man ska ange vilken licens det är för att det är ju ett sätt att visa att jag har förstått att så här får jag använda verket, så här får jag sprida verket. Men det är också en biljett för den som sen kommer och vill använda det här verket i nästa generation. Då vet den villkoren under vilka den får sprida verket. Så det är viktigt att tala om vilken licens det faktiskt är. En annan fråga som man ofta möter ifrån till Creative Commons handlar om det här med att man vill lära sig hur ska man licensiera verk. Och när det kommer till att låta barn eller ungdomar licensiera verk så är det inte riktigt helt enkelt. Eftersom det här är ett avtal som man ingår som räcker väldigt, väldigt länge. Och ifall man då vill att ens skolungdomar eller barn ska jobba med licensen och licensiera sitt verk, så måste man be om tillstånd utav föräldrarna. För det är, enligt avtalsrätten så får inte barn under 16 år i Sverige ingå avtal. Och när man licensierar verket så handlar det om att ta ställning till, vill jag att andra ska få ta del av mitt verk utan att de behöver fråga mig om lov först? Det är den första och den viktigaste frågan. För om man inte vill det, då ska man inte välja Creative Commons. Och sen så handlar det om de tre andra villkoren. Vill jag att det ska kunna användas kommersiellt eller inte? Vill jag att man ska kunna bearbeta verket eller inte? Och ifall jag vill att man ska kunna bearbeta, hur ska nya verk sen spridas? Ska de få spridas under samma villkor, det vill säga fortsatt under Creative Commons eller inte? Mer om hur man licensierar ett verk, det föreslår att du läser på creativecommons.se. Där står det väldigt, väldigt tydligt. Det finns frågeformulär och det finns väldigt tydlig information om hur man gör. Ja, det var allt jag tänkte berätta om Creative Commons. Tack!